position, reseflagga. De är iväg. Tio kallar vi, fyra Stikando, tre Hourboy. Absolut bäst iväg. Det tas väldigt lugnt fram till första hindret. Det är åtta chanser in Bader som har tagit över ledningen och tar det. Men det var en oerhört lugn start från fyra Stikando. Nummer 10 Kalavi från början, 8 chanser Dimba där, rusar på där framme på väg mot andra häcken. 8 chanser Dimba där leder före 4 Stikando, 6 Oasis Spear, 10 Kalavi. 3 Hourboy invändigt om 10 Kalavi, invändigt om 3 Hourboy, 9 Bright Spark. Sen följer 1 Martell, 5 Bossmans Ladder. Avslutar fältet gör nummer 2 Barsakowski. De hoppar tre häckar, går nu in i kurvan med 8 Chamsrimba där i grå dress. Charlotta Eriksson leder med nästan 7-8-9 längder upp på en andra plats. Nummer 6 Oasis Spear som 3-4 Stikando. Utvändigt om 4 Stikando, nummer 3 Hourboy. Tio Kalavi har halkat ner i fältet lite grann, men är ganska så väl samlat. Åtta Chamsrimba där, han för nu in på långsidan. Åtta Chamsrimba där för 6 Oasis Spear, 4 Stikando. Ett Martell väl positionerad i mitten av fältet i lila vitt där med nosludd. Jag har ingen nosludd på ett Martell ska jag säga, utan nosludd sitter på 3 Hourboy. 8 Chamsrimba där för nummer 6 Oasis Spear ut på slutvarvet med varv kvar till mål. 4 Stikando, 1 Martell, 3 Hourboy med fint. Invändigt vid rail går Elliot Ögren på 9 Bright Spark där de går in i den näst sista kurvan. Följer 10 Kalavi ihop med 5 Bossmans Ladder. Avslutar gör 2 Borsakowski. 6 Oasis Spear är framme nu hos 8 Chamsrimba där, tar över ledningen. 6 Oasis Spear får genast 2 längder mot 8 Chamsrimba där. Bakom 4 Stikando sitter fortfarande lugna Kevin Parkin, ny häck. Nummer 6 Oasis Spear väl över där, fortfarande samtliga med i loppet. 2 Borsakowski tappar lite mark. 6 Oasis Spear för 8 Chamsrimba där, 4 Stikando på tredje, på fjärde nummer 1 Martell, på femte nummer 3 Hourboy. Niklas Slovena har inte börjat rida, har invändigt om sig Elliot Ögren på 9 Bright Spark som tar det hindret väldigt bra. 9 Bright Spark, 2 Borsakowski tappar mycket. 5 Bossmans Ladder, 10 Kalavi, de är fortfarande långt bak. 10 Kalavi börjar väl försöka sätta fart nu. 6 Oasis Spear först in i kurvan. För 8 Chamsrimba där, 4 Stikando, 1 Martell på en fjärde, på en femte nummer 3 Hourboy. 3 Hourboy upp utvändigt om 1 Martell går nu förbi där. Den här 1 nummer 9 Bright Spark. Långt ner till 10 Kalavi, 2 Borsakowski, 5 Bossmans Ladder. De har ju flera mil upp nu känns det som. Även om det inte är så, så kan känslan vara så att de har det väldigt jobbigt långt bak när vi kommer in för upplopp. Nummer 6 Oasis Spear leder. 4 Stikando har nu tagit upp jakten på allvar, passerat nummer 8 Chamsrimba där. Nummer 6 Oasis Spear, 4 Stikando, 8 Chamsrimba där. Bakifrån nu 3 Hourboy går bra, det gör också 9 Bright Spark, 5 Bossmans Ladder försöker. 4 Stikando upp på insidan av 6 Oasis Spear, 4 Stikando, 6 Oasis Spear, 4 Stikando, Kevin Parkin tar hem det här. 4 Stikando före 6 Oasis Spear, 8 Chamsrimba där.